35 sexton eller 31 42. Förenkla, säger den. Så vi ska förenkla. Här A, 4 och 12. 4 kan vi multiplicera med 4 och 1. Och 12 kan vi 4 multiplicera med 3. Så har vi ett 4 och 4 blir det 1, så har vi bara en tredjedel. Den som ni har lärt er förut, så dividerar vi båda. Täljaren och nämnaren är 4, eller den gemensamma faktor kanske kan vi säga till och med. Den högsta som vi kan dividera båda täljaren och nämnaren, så får vi en tredjedel också där. Så ni får göra vad ni vill. Jag vill bara påpeka i det här första som jag gjorde att vi är i faktorisera. Vi måste faktorisera. Det är därför jag visar det på det sättet. Och så har vi x upphöjt till 2 och 2x. X upphöjt till 2 är samma sak som x multiplicerar med x och 2 multiplicerar med x. Så har vi x som är gemensam. Då har vi x dividerat med 2. Eller som sagt, x upphöjt till 2 dividerat med 2x. Kan vi dividera den här med x och det också med x. Så får vi x dividerat med 2. Se. Så har vi 4x upphöjt till 2 dividerat med 12x upphöjt till 3. Så har vi 4 multiplicerat med x. Sen 12 har vi 4 multiplicerat med 3. Multiplicerat med x upphöjt till 2 där. X upphöjt till 2 multiplicerat med x. Som ni ser där. Så den här blir 1. X upphöjt till 2 blir 1 också, så har vi bara 1 kvar där. Kom ihåg att den här har vi också multiplicerat med 1 där. Hela tiden finns den multiplicerat med 1. Om ni ser inte det här 1 där, så kom ihåg att när vi dividerar 4 och 4 så får vi 1 där och får vi också 1 där. 1 där och 1 där. Det är därför vi fick en tredjedel där. Tredjedel. Nej, 1 dividerat med 3x, inte en tredjedel bara. Hur gör man ni kan göra också den här med exponentlagar. Lagen som säger så här. 4x upphöjt till 2 subtraherar med 3 dividerat med 12. Så har vi 4x upphöjt till negativ 1 dividerat med 12. Och då har vi en tredjedel. X upphöjt till negativ 1 som ni ser där. Och då negativ 1 ju går ner. Så har vi en dividerat 1 dividerat med 3x. Den här kanske är lite mer komplicerad. Därför att faktoring är ett verktyg att göra det lite lättare. Men det går.